Oj. Tjena och välkomna till en ny video. Jag tänkte lära er, inte lära så där mycket, men kanske säga hur man börjar med att, så att man kan göra en där ramlar kameran igen, men och jag skiter där. Men jag tänkte visa hur man kan träna i början för att lära sig en crossover, så ska jag göra en crossover. Och det skulle vara väldigt kul om ni gillar denna video. Alltså, det gör man ju på alla videoklipp, men alltså, jag märker att inte så många gillar mina videoklipp. Men jag gillar när man gör det. Men det är ganska många som gör det. Och tack för er som gör det. Och jag hoppas verkligen att ni kan kommentera eller prenumerera eller, ja, eller gilla videoklippet. När man börjar göra en börjar lära sig en crossover, då gör man så här att man kan kasta upp bollen och sen göra ett varv runt, typ så här. Och sen börjar jag dutta. Men då ska jag göra så som en vanlig crossover. Så. Ja, det gick ganska bra då. Och sen kan man göra typ så här. Det här har jag lärt er i en annan video, att göra den här. Som heter, vad heter den? Elastico. Typ så. Inte typ så, där man gör så. Då drar man en halv. Det har jag visat i en annan video faktiskt. Men man drar en halv cirkel runt bollen. Och stannar bollen. Och då kommer den automatiskt att komma så. Så att den blir så här. Och sen ju. Och sen kanske, det här är ju också enkelt att. Men kanske inte för vissa, men en snurrfint. Ja. Så går det till. Hej då!